Vi tar fram ett citat av Carl Gustav Wrangel. Man kan med skäl säga, skriver han, att kännedom om grunderna för läran om bett och betsling är oumbärlig för varje ryttare. Ty denna lära iståndsätter oss dels att bespara hästen onödig smärta, dels att utöva en fullständig kontroll över alla hans rörelser. Särskilt utövar god och insiktsfull betsling ett utomordentligt inflytande på och av hästens dressyr. Varemot missgrepp i denna riktning mycket ofta kan bli orsaken till att en förhoppningsfull unghäst i grund fördärvas. Jo, betslet det använder vi för att ha gjort sedan långa tider att, och för att kommunicera med hästen både under ridning och körning. Och det är ju väldigt viktigt att hästen upplever betslet som någonting som är behagligt. Och för att om den inte gör det så har vi ju svårt att kommunicera på ett bra sätt och uppnå ett bra resultat. Vilket betsel man ska använda till hästen, det är det många som funderar på. Den som egentligen har det där bästa svaret, det är den enskilda hästen som visar att den trivs med vad den har i munnen. Och det som är ett väsentligt mål, det är ju att betslet är stadigt och stabilt. Och den stabiliteten kan man ju då uppnå genom en god och noggrann tillpassning. Det kan också vara att det är tyngre betsel som ligger, gör att det ligger stabilt. Men även för vissa individer att det är oledat gör ju då också att det uppfattas som stadigt. Så hästen måste ju uppleva betslet som trivsamt för att vi ska uppnå ett gott resultat när vi utbildar och tränar. I årskurs 2 på Strömsholm på hippologprogrammet gjorde jag och en kurskamrat ett examensarbete där vi ville få fram ryttarens bedömning av hästens acceptans på 3 olika betsel. Vi använde oss av 2-delat, 3-delat och odelat betsel. Vi hade 20 hästar och 2 testryttare. Ryttarna red ett program och fick efter varje ritt besvara några frågor om hästens acceptans på betslet. Vi hade 9 stycken hopphästar och 11 stycken dressyrhästar. Efter det här gjordes även en munhålestatus där man kollade vad de hästarna hade för olika åkommor i munnen. När allting var filmat så tittade även en person och fick se om det fanns något samband mellan ryttarens bedömning och en annan som tittade på videon. Resultatet vi kom fram till var att det fördelade sig väldigt lika på de 3 olika betslen. Det som märktes mest var att oledat betsel hade minst anmärkningar medan 2-delat betsel hade flest anmärkningar. Man fick även reda på att 5 stycken hästar hade mer åkommor i munnen. Av dessa 5 hästar var det 4 stycken som accepterade betslet bäst. Det är många olika faktorer som spelar in på vilket sätt hästen ska acceptera betslet bäst. Bland våra 2 testryttare märkte vi att de kunde ha olika uppfattningar av de olika betslen. Hästarna kunde byta sida på vilken tygel de hade mest stöd på när vi bytte betsel. Slutligen är det som sagt många faktorer som påverkar hästen hur den ska acceptera betslet. I vårt resultat fick vi fram att dressyrhästarna accepterade betslet bättre än hopphästarna. Vi antar att dressyrhästarna accepterar betslet bättre på grund av att man arbetar mer med lösgjordhet och lydnad av dressyrhästen än med hopphästen. Högst väsentligt i den här processen det är ju att vi har lugna, stadiga och följsamma händer. För att om vi är röriga och handrider och grejer för mycket med händerna så är det väldigt lätt hänt att hästen upplever betslet och kontakten med det som negativt. Och om det nu skulle vara så att det har de grundorsakerna då är det ju alldeles förkastligt att försöka dra igen och stänga munnen med nosgrimman. Hästen ska arbeta med en stängd mun för att den just är komfortabel med handen och den betseltyp som den arbetar på.
Idag så är det ju många som har en väldigt stort fokus på var nosen är placerad. Och det gör i sin tur att hästen blir ganska störd och negativt påverkad. Så att man bör inte ha för stort fokus och greja för mycket med sina händer. Och på tygen, det innebär ju att hästen söker en kontakt med handen och trivs med den kontakten och arbetar på ett balanserat och optimalt sätt. Och det är ju också vad som alltid har varit ett mål och nedskrivet sedan långa tider, att nosen den ska vara framför pannan. Men om vi grejar för mycket och kortar halsen där nosen kommer för långt bak, så leder också det till att vi påverkar munnen negativt, och då får vi svårigheter och problem av olika slag. Det är inte hästen som är problemet, utan det är vi själva som egentligen har skapat bekymret. Många tillämpningar är lika aktuella idag, och det är viktigt att vi har historien med oss när vi tar del av och värderar nya idéer. De här skisserna kommer från Wilhelm Müselers ridlära. Det gamla rättesnöret är att lodlinjen genom ögat till mungipan betyder att hästen är på tygen. Jag har en doktorand idag på hippologenheten som jobbar med kommunikationen mellan häst och ryttare. Då, där vi dels då försöker att mäta hjälperna, handen, skänken, sätet, mäta inverkan på hästen helt enkelt. Innan man kan göra det så måste man då naturligtvis ha klart för sig vad vi menar med olika saker. Om vi säger att man ska göra på ett bestämt sätt med sina hjälper för att åstadkomma samling hos hästen, då måste vi veta vad samling är för att kunna mäta om man får den effekten när man använder sin hand, sin skänkel och sitt säte på ett bestämt sätt. Studenter på hippologprogrammet har skickat ut enkäter och frågat ett antal A- och B-tränare. Det intressanta är, vid både intervjuerna och enkäten, det är att det är oerhört stora skillnader i hur professionella tränare och ryttare definierar grundläggande termer som till exempel balans, ryggverksamhet, samling och så vidare. Och det är klart att om vi ska kunna gå in och mäta effekter i förhållande till ridtermer, då, till det sätt som tränare och ryttare använder ridtermer, då måste vi definiera det här. Om vi ska ha förutsättningar att ha en enhetlig utbildning av ryttare och hästar i det här landet, då måste man definiera saker och ting på ett någorlunda likartat sätt. Syftet med samlingen är att få hästen att avlasta framdelen. Många har idag denna bild som en idealform vid träning, vilket inte ska förväxlas med att sträcka överlinjen. Resultatet blir att hästen får ännu mer vikt på sin framdel, och än värre blir det med ryttare på. Hästen är alltså satt ur balans. Att få hästen att arbeta i balans är ett av de viktigaste målen vi har att jobba med, oavsett om vi rider eller kör. En häst som hänger i handen är inte i balans. Varför den gör det, det kan det finnas flera anledningar till. Klart är att risken för problem i munnen ökar.